olika matematiska modeller. Oftast är det ju när man nästan allting som händer i den här världen som man kan göra matematiska modeller av dem. Så en av de exempel här, en dator köptes för 6000 kronor år 2010. Låt y kronor vara datorns värde x år efter 2010. Visa en matematisk modell där värdet minskar med 1200 kronor per år. Så det här betyder vi ska använda linjer här. Så det betyder så här. Är y är lika med 1200, alltså den minskar, så det ska vara negativ. Och därmed, hur mycket kostar den från början? 6000. Och den blir då, ser så här, 25% per år. Så det ska vara, den här ska vara exponentiell. Därför att det handlar om procent. Så när det handlar om kronor, oftast är det linjär. Handlar om procent, det handlar om exponentiell. Så har vi 6000 från början. Multiplicerar med. Vi har ju linjär, ser ut så här, y är lika med kx plus m. Det var den som vi har använt här nu då, det första. Den andra exponentiell y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Och c är 6000, a är förändringsfaktor, så den minskar med 25%, så det ska vara 0,75 här. Förändringsfaktor är 0,75 upphöjt till x. Vill man se hur den ser ut i grafen så att man kan se vad som är lämpligast ibland. Man tittar på vad det är lämpligast. Ska vi titta? Så här är min skärm då. Så om vi tar meny så går vi till graf. Ser ni att jag har några där men jag ska ta bort dem. Nu kan vi skriva negativ 1200 x där. Det där är 6000. Så om vi tar draw på den. Jag ska fixa lite. Så skulle det se ut så här. Om vi går exit nu då, så har vi 6000 multiplicerar med 0,75 upphöjt till x med den. Så om vi draw den, ser ni att den andra går lite saktare. Så är frågan är vilken av dem är lämpligast. Jag skulle tänka så här. Att efter ett tag så blir det 0 och så blir det negativ här, som ni ser. Den som jag pekar ut med min. Ja, det är inte så bra. Varför det? Därför att man kan sälja sina prylar ju, trots att det kanske kostar bara 100 kronor. Men man kan sälja fortfarande, eller man kan utvinna dem. Så den aldrig blir 0, som exponentiell funktion visar. Så kanske det är lämpligare att säga att exponentiell funktion är det bästa som beskriver den här modellen då, den här situationen. Ska vi titta en till exempel, ett till exempel där. Jag tänker att göra det nästa gång, eller nästa video. Så häng med där.